Väntade mittzon och kommer här, bra fart på Hollander som bryter in, vilken kraft! Filip Hollander med matchens första! Och han sprintar förbi den där visvärmen. Att hämta i hörnet, kan han då attackera in här med fin passning, mål! Han missar skottet, men träffar nät! Och stänger till den. Engström, styrning, retur och mål! Efter 10 mål i slutspelet har det även öppnat målkontot, eller 10 mål i grundserien, så har det även öppnat målkontot här i slutspelet. Ja, Bengtsson finns med, Abol strör upp, backcheck från Dahlén som är fin, och det är 3-1! Rodrigo Abols! Reducering först och främst. Ferguson!